då ska vi jämt se här, då ska du svänga vänster här bort emot Edsvoll. Här framme? Ja, där framme, om 300 meter. Ja. Direkt när du gjort det, så fortsätter du bara rakt i 2 kilometer. Jämt här bort i, ja. Är du med ifall jag ska jämt testa bromsarna lite? Ja, vänta, jag ska bara ta spänn upp bältet. Ja, nu kan du köra. Ja, är du beredd? Jag är med. Ja, det är bra. Har du känt om bromsen är bra än? Så jag håller på att slita in beläggen. Ja, mekanikerna. Vi ska inte köra för sen om sträcka på en för som 10 minuter. Ja, men du, kan jag få ett extra sol då? Ett extra sol, ja. Ja. Just det, ja. Det är 10 minuter kvar, då ska du få en extra sol här. Gärna. Jag ser här jämt vart vi. Vänta, jag måste hålla koll på klockan här. Ja. Så vi ser här, då ska vi snart ta höger mot Arnes. Och 3 kilometer. Ja, nu har jag tryckt på, eller? Nej, vänt lite tills vi kom fram till rondella jämt. Ja. Där bort i. Ja. Ska vi se här. Du får vänta lite med dextrosol här. Jag måste hålla koll på mina papper, ja. Ja, det är okej. Jag kartläser. Det är okej. Det är ingen fara.